bryter det här mot grundlagen enligt din omfatt? Ja, justitiekanslern och justitieombudsmannen har ju varit väldigt tydliga i det. Va? Justitieombudsmannen har sagt att det föreligger konstitutionella hinder. Justitiekanslern säger att ska ni ändra det här, då måste ni också ändra grundlagen. Så att, det är klart, det bryter mot grundlagen. Vilka praktiska konsekvenser får det här om det går igenom nu i kammaren, vilket ju är sannolikt att så kommer att ske? Ja, det innebär att journalister som ska granska makthavare, både den ekonomiska makten och den politiska makten, kommer att få mycket svårare att göra kontroller av de kreditupplysningskaraktär som man tidigare kunnat göra. Man behöver då ansöka om detta hos en myndighet istället för att kunna till exempel gå direkt och söka de här uppgifterna på nätet. Det innebär också att man behöver informera den som har blivit kontrollerad om detta, vilket då innebär en signal till vederbörande att någonting är på gång, så att säga. Så. Om de rödgröna vinner valet, kommer ni då att riva upp det här beslutet? Ja, det kommer vi att göra.